Ja, för nu ska det nämligen bli debatt om pensionärerna. Vi säger välkommen och god morgon till Socialdemokraternas kandidat herr och till Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson. Ni ska alldeles strax få diskutera vad som behövs för att våra äldre ska få det bättre, men vi börjar med att sitta på ett inslag. Idag slåss politikerna om pensionärernas röster och anledningen är de är många. I valet i höst kommer mer än en fjärdedel, 27,5 procent, av alla som röstar att vara minst 65 år gamla. Socialdemokraterna vill till exempel höja pensionerna för de som idag har lägst och lägga mer resurser på att bryta ensamheten bland äldre. Sverigedemokraterna vill till exempel göra olika satsningar inom vården och helt ta bort skatteskillnaderna mellan pension och arbete. Äldre väljare är idag också mer lättrörliga än förr. Enligt en undersökning gjord av SPF Seniorerna är nästan hälften, 48 procent, beredda att överge ett parti de tidigare har röstat på för ett parti som de tycker lyfter äldrefrågor. Pensionärerna är alltså en stor och viktig väljargrupp. Jimmy Åkesson, tycker du att pensionärerna i Sverige har fått det bättre under de senaste fyra åren med den nuvarande regeringens politik? Nej, inte avsevärt. Utan det är ju en, en situation som innebär en fattigdom för väldigt många äldre. Och det, är ju, det är inte bara i ett land som man ska vara världens främsta välfärdssamhälle. Vi har hundratusentals äldre idag som kallas fattipensionärer och Det är en stor skam. Vad säger du om det? Ja, vi har ju under... Den här mandatperioden försökt ta bort den ovärdiga pensionärsskatt som infördes av den borgerliga regeringen med stöd av Sverigedemokraterna. Under förra mandatperioden. Vi har sänkt skatten för ungefär 1,5 miljoner pensionärer och höjt bostadstillägget vid två tillfällen just för att träffa den här gruppen äldre kvinnliga pensionärer som har det alldeles för dåligt. idag. Det är Men pensionärerna har inte fått det bättre under era fyra år vid makten. Vi har ju siffror på det. Vi vet att I genomsnitt så har pensionärerna fått 1100 kronor mer i plånboken. Men mer behöver göras. Så framför allt för den här gruppen äldre ensamstående kvinnliga pensionärer som har uppfostrat barn, eh, jobbat deltid. Och det är en grupp på ungefär 250 300 000 pensionärer idag som, som befinner sig där. Och där vill ju vi under nästa mandatperiod Fortsätta. Dels ska då pensionsskatten vara borta helt till 2020. Det har vi sagt och det kommer vi stå fast vid. Vi har påbörjat detta under den här mandatperioden. Vi kommer också vilja göra ett extra tillägg för den gruppen som har arbetat men har låga pensioner på 600 kronor i månaden och också både höja garantipensionen och bostadstillägget. Och där har vi en överenskommelse och ett förslag som nu faktiskt är remitterat och som har stöd i Sveriges riksdag. Så det kommer hända på riktigt. Ja, vi hoppas ju det. Sen är det ju tyvärr så att, att kasta ett köttben till de äldre en gång var fjärde år inför valen. Det... Det räcker ju inte. Utan man måste på riktigt göra någonting. Så hur skulle Sverigedemokraterna komma Nej, men Vi har ju under lång tid föreslagit att vi ska höja garantipensionen. Vi har också föreslagit rejäla satsningar på bostadstillägg men också andra saker som på riktigt förbättrar för de äldre substantiellt. Att, att, att det blir en, en på riktigt, en riktigt bra situation också för de allra fattigaste. Så det är riktigt som du säger att det är framförallt äldre kvinnor idag som, som är illa ansatta. Och det är klart att pensionärskatten är en väldigt viktig sak, men det är inte någonting som framförallt Fall träffa de här, utan det är ju andra satsningar som måste göras för att de fattigaste äldre ska träffas. Så ingen är gladare än jag om ni nu menar allvar med det här som ni lovar, men jag tvivlar på det därför att ni lovar alltid det här inför alla val. Ja, fast nu är det ju så att vi har inte lovat det här inför något val utan vi har ju genomfört vi har ju helt tagit bort den här orättvisa pensionärskatten, som ni var med och införde. Vi har inte infört den. Ju... för Sverige, det är det enda landet i hela världen ja, men du kan som inte påstå vi skattat vi som har den. Det är ju den bojliga ja, regeringen som har. Nej, det har inte stöttat i... den bojliga regeringen. Och ni har dessutom röstat ju... nej. De tre gånger när vi har sänkt pensionärskatten under den här mandatperioden. Då har ni röstat nej, med. Åkesson. Nej, Orkerson. det har vi inte. Det, det har ni, ni. Det går ju att gå tillbaka Det fungerar, fungerar inte så, det nej? vet du. Det är så, okay. Ni kommer alltid med den här ohedliga argumentationen. Och vi har höjt bostadstillägget, och det har ni också röstat ni, ni röstat på vårt budgetförslag så hade pensionärskatten varit avskaffad för länge sedan. Men, mig, Men man röstar inte på varandras nej. budgetförslag. Men ge mig och det är det Åkerson. som är förklaringen. Vad det är vill... bara löjliga argumentationer. Nej, vad du vill sättet. göra, det är ju dels, för det första så kommer ju du att stötta en moderat stat som vill införa ett sjätte jobbskatteavdrag som kommer att öka den här klyftan. Den kommer att kvarstå. Nej, det kommer vi har det varit väldigt ja, tydliga. 1,5 miljoner stå. pensionärer har fått mm. sänkt skatt. Främst så har vi riktat in våra satsningar på den här gruppen som vi pratar om här äldre kvinnliga pensionärer som har det väldigt trufft. Och i genomsnitt har faktiskt Sveriges pensionärer fått 1100 kronor mer i plånboken. Och jag märker det. Jag träffar pensionärer varje vecka som nu säger att ja, vi ser det i plånboken men mer måste till. Mm. Och ja, sen så, så det handlar det också så. om, det om satsningar det inom, inom äldreomsorgen och, till och exempel. Och som jag sa, ingen blir glada än jag. Men kan, vi, kan, man inte, kan man inte bara släppa den här liksom argumentationen som är direkt ohederlig, där du beskyller oss för att ha höjt pensionärskatten och vi vill, vi vill öka klyftan ännu mer. Det är det ju inte om du läser våra förslag så ser du att samtidigt som vi sänker skatten på arbetsinkomster så sänker vi skatten motsvarande för också de som har pension. Mm. Så att man behöver inte ljuga i debatten utan man kan okej. ju försöka hålla debatten på någorlunda Men hög Jimmy Åkesson, det Sen är det vi, vi, vi är de första att, att hjälpa till med att förbättra för de äldre inte minst den ekonomiska villkoren för de äldre. Det finns, jag tror inte det finns någon egentlig konflikt i den frågan där utan det här är en viktig fråga. Det finns en tydlig konflikt både utifrån att, att Sverigedemokraterna jag har inte stött regeringen när vi har plockat bort pensionärskatten under den här mandatperioden. Däremot så hjälpte ni den börjliga regeringen att som enda land i hela världen eh, alltså införa en pensionärskatt under förra mandatperioden. Det är nämligen så att under de, de åtta åren med börjlig regering som ni till stor del stöttade så fick Sveriges pensionärer se både en pensionärskatt införas och sina pensioner sjunka på grund av finanskrisen. Det har vi försökt att vända under den här mandatperioden. Riktningen går åt ett annat håll nu. Pensionärerna har fått mer i plånboken. Det är inte tillräckligt. Vilket gör att vi har också konkreta förslag inför nästa mandatperiod som säger att pensionärskatten ska vara helt borta för alla till 2020. Höjd garantipension höjt bostadsbidrag och ytterligare tillägg på 600 kronor för de som har jobbat hela livet, men som ändå har en låg pension. För, för det vore vi, ju väldigt fint om ni kan på. tänka er att nej, men det är väl inget på. Vi, vi har väl inte stött den bojliga regeringen. Vi har väl inte infört pensionen. Det, alltså, det har vi inte alls gjort. Det är, det är ju ren lögn. Ja, det är men, bara en men, med, med, med ja. Det handlar om olika samarbeten. Och det är som ja, vi, vi har inte samarbetat med det. någon och det är väl allmänt känt att har Om du tittar på de förslag som Socialdemokraterna eller den här regeringen har lagt fram och nu pratar ni inför Lund den här valrörelsen känner du att det finns förslag som ni kan ställa upp på där ni någonstans om det nu vore möjligt skulle kunna samarbeta Absolut och vilka det är det, vilka det jag säga då? här istället för den här liksom polemiska ja. debatten så kan man försöka hitta gemensamma nämnare och Vilka är de gemensamma nämnare? Ja, men det, det handlar om bostadsstödet jag är jätteglad att regeringen har gjort en hel del men det är som vanligt det är för lite och det kommer för sent och jag är jätteglad att man nu lovar höjda pensioner men det är också för lite och för sent men det är jättebra det är ett steg i rätt riktning och det finns ingen anledning för mig för att litet, kritisera den säger Mårtensson här som ändå verkar vara öppen för att ni skulle kunna tycka lika ja, rätt Fast långt. det här har ju då genomförts under den här mandatperioden från första budgeten vi la. Det är, jag skulle vilja säga att vi har lagt största delen av vårt reformutrymme på Sveriges pensionärer under den här mandatperioden för att det behövs. Ni har inte stött regeringen en enda gång i den ambitionen. Däremot så är ni beredda att stötta Ulf Kristersson och hans sjätte jobbskatteavdrag som kommer att öka den här klyftan, Jimmy Åkesson. Nej, det gör den inte. Därför att en förutsättning för att vi ska stötta det är ju att det också kompenseras mot de som har pension. Det har jag sagt nu vid ett antal tillfällen här. Vi, kommer inte, vi har ingen lojalitet gentemot vare sig den ena eller den andra statsministerkandidaten. För, för en Sverigedemokrat så tror jag att det är Jimmy Åkesson som är statsministerkandidaten. Däremot så har vi ju ett parlamentariskt läge som kommer att innebära att vi kommer att tvingas på ett eller annat sätt att, att vara med och ta ansvar för det här landet. Och om vi får lov att få inflytande, då kommer det att ske rejäla förbättringar för de fattigaste äldre i det här landet. Det råder ingen som helst fekan om det. Och sen vet ju du också att när ni lägger fram en budget, när ni lägger fram en budget, Mm. Så, så, så innehåller ju den mer än bara ett förslag om pensionärskatten. Den innehåller en väldig massa olika saker. Om ni kommer till mig och säger så här nu skulle vi vilja diskutera hur vi kan förbättra för de, för de fattigaste äldre i det här landet så är jag väldigt öppen för att göra det. Men det vill inte ni göra. Utan ni vill lägga fram förslag i ett budgetpaket och sen ska ni kunna sitta och kasta smuts på mig och säga låter, att, jag, att jag stöttar de borgerliga. Ja, det men, det, men det har du ju gjort. Det faktum är det inte ju inte med gjort. ert stöd de införde pensionärskatten. Nej, det och det de de inte är satt inte ens i att i inte då. har stöttat regeringen under den här mandatperioden när vi faktiskt med stöd utav, skulle jag vilja säga, liksom stora delar av Sveriges riksdag har genomfört vi får, förbättringar. Vi, vi får, ni kan är helt enkelt oense om det. Vi kan Men man konstatera att vi satt inte ens i riksdagen en, när man en intar av det någon från skatten, kan inte vara En av de viktiga frågorna här är hur länge medborgare ska jobba. Det är ju en stor fråga. Hur ska vi klara ekvationen och ha råd med den åldrande befolkningen? Annika Strandhäll? Ja, alltså det är klart att vi kommer att ha råd med den åldrande befolkningen. Det är ju en fantastisk privilegie att få lov att bo i ett land där människor lever längre. Eh, vad det handlar i, pension, om nu? I vilken ålder tycker du ja, Jag tycker att Man ska få lov att jobba så länge som man orkar och vill. Men framförallt så skulle jag vilja säga att framförallt Vi har också i Sverige idag det senaste arbetsmarknadsinträdet i nästan hela Europa. Eh, inträdesåldern på arbetsmarknaden för, för kvinnor den är 29 år och 26 för män. Där behöver vi se till att fler kommer in på arbetsmarknaden tidigare. Behöver vi jobba under fler år? Alltså till att ja. vi blir äldre? Att vi ska sikta på att 67, 68, uppåt 70? De som vill ska naturligtvis få Men är det, fortsätta det, det att ekonomiska, arbeta. av samhällsekonomiska skäl, ja, av kommer det krävas att fler jobbar längre? Av samhällsekonomiska skäl så kommer det krävas att vi har ett, en längd på arbetslivet som hänger ihop med hur många år vi ska ta ut pension. Och det är klart att om vi lever så mycket längre som vi gör idag så måste också arbetslivets längd stämma har överens med det. Håller du med? Säger du? Ja, men alltså nu berättar du inte hela sanningen och det är ju problemet här att alltså, ni vill ju de facto tvinga människor att jobba längre jag håller med om det är en analys du gör. här, att Det är egentligen inte hur länge, hur sent i livet vi jobbar som är intressant, utan det är utan hur många timmar jobbar vi under ett arbetsliv. Och Jag håller med om också att det är, det är etableringsåldern på arbetsmarknaden som kanske är egentligen det stora problemet idag. Det är så att så Vi behöver se till att folk kommer i arbete tidigare. Inte att vi tvingar människor som kanske har slitit i hela sina liv och inte klarar att jobba längre att Tvinga dem att jobba längre. Och det är det som är skillnaden här. Där, där, där vi menar att vi, vi absolut, självklart, kan man jobba längre, vill man jobba längre, då ska man inte straffas för det. Utan, ni, det finns ju en massa skatter. Var, var, ska, var ska pensionsåldern ligga, tycker du? Är det 65 år? Ja, vi, vi vill inte förändra pensionsåldern överhuvudtaget. Det finns de som hävdar att man måste förändra ja, den. Det, det man måste förändra är att vi måste jobba längre. Och då menar jag att ja, absolut, men då kan man jobba med framförallt med morot. Alltså idag straffar man företag som anställer äldre. Du straffar de äldre som vill jobba längre med ett betala högre skatter. Dessutom så försvinner ju din anställningstrygghet vid 67 års ålder. Det vill vi också ta bort. Så att man möjliggör för de som vill och kan att jobba längre istället för det som Socialdemokraterna och de övriga partierna nu vill, tvinga människor att jobba längre trots att de kanske det inte ju, kan. Det är, ju, ja, men det, är ju, det är ju faktiskt sant. Det är ju så. Nu måste man ju ändå vara lite noga i den här, i den här debatten Jimmie Åkesson. För det första så är det så att den pensionsöverenskommelse som handlar om både att vi ska ha tillräckliga pensioner i Sverige och att arbetslivets längd ska, ska hänga ihop med hur länge vi lever. Det här är ju inga konstiga det här är ju ganska enkel matte egentligen. Ja, ja, vad det handlar om, om kan gå det. Var fall, det är i alla fall en stor och viktig fråga och det var så spännande att lyssna på er båda måste mm. jag säga. Vi tackar så mycket tack så för att, mycket. att ni kom in och tack så mycket. Ni är är strax tillbaka.